God kväll, ni tittar på Bara Nyheter. Tack för det. Det här är programmet denna tisdag kväll. Deltagare berättar om övergrepp under Paradise Hotel. Hon är så polisanmäld av mediebolaget händelserna och plockar bort hela säsongen ifrån Viaplay och Viafree. Och Greta Thunberg skänker 1 miljon till WHO:s vaccinprogram. Och sen så ska vi prata om han som är störst i Sverige på TikTok. Ger sina tips för ett bra TikTok-konto. Men vi börjar i USA där medborgarrättskämpar har samlats i Minneapolis inför domen mot före detta polisen Derek Chauvin som åtalas för att ha dödat George Floyd vid ett polisingripande förra året, där rapporterar Sveriges Radio. Fallet har vållat stor debatt om den amerikanska polisens våld mot svarta. Juryn har inlett överläggningarna och en dom väntas inom kort. Enligt AP så har fler än 3000 soldater från USAs nationalgarde satts in på gatorna. Detta eftersom oroligheter befaras vid en eventuellt friande dom. I dagens avsnitt av Paradise Hotel så tvingas Toby Johnson lämna programmet efter anklagelse om övergrepp. Nu så meddelar också mediebolaget Nent som står bakom programmet att man väljer att pausa säsongen och polisanmäla händelserna. Man ser ju liksom att han tar typ tag i min media och typ, ja, men så att jag lutar mig över honom lite och sen tar han tag i min BH och drar ner den. Och där har de ju klippt så att man liksom inte ser, men han drar ju liksom ner hela vägen ner. Och jag tyckte inte att det kändes okej, jag var inte bekväm med det, så jag säger också, men sluta. Det vart ju ännu jobbigare för att han blev sur. Men för då vet jag att jag verkligen så här bara bort typ, för då tog han in handen på riktigt, alltså så här, fingrar liksom. Och jag blev så här bara nej, alltså verkligen så. Och så ser man bara hur jag drar ner kjolen liksom, så här bara säger till honom bara typ, och nu är det fan jobbigt alltså. Mediebolaget meddelar i ett pressmeddelande att man nu alltså väljer att polisanmäla, och det är efter att ny information med anklagelse om övergrepp framkommit under dagen och att polisanmälan görs i samband med 2 kvinnliga deltagare för att pröva anklagelserna rättsligt. Programmet har nu alltså plockats bort helt ifrån Viafree och Viaplay. Och så ska vi berätta att klimataktivisten Greta Thunbergs stiftelse skänker 1 miljon kronor till WHO:s globala vaccinprogram. Greta! Thank you. Tack så mycket. Vaccinprogrammet som heter COVAX ska se till att världens mest utsatta, till exempel invånarna i låginkomstländer, får vaccin. Så här skriver Greta Thunberg på Twitter. 1 av 4 människor i höginkomstländer har fått vaccin mot covid-19 jämfört med 1 av 500 i låginkomstländer. Det är populärt att starta företag, och det framförallt hos unga. Förra året så ökade nämligen nyföretagandet bland ungdomar mellan 18 och 25 år med hela 29% jämfört med året före. Det visar en kartläggning från Visma som TT tagit del av. Bland de unga nyföretagarna så var 39% kvinnor och 61% män. Enligt Bo Gunnarsson som är företagsexpert på Visma så gör de digitala verktygen att det är enklare än någonsin att driva företag. Finns det inga jobb så börjar man fundera på vad man kan göra istället. Även unga tar ansvar för sin egen framtid och väljer företagsspåret, säger han till Nyhetsbyrån. Vidare till Göteborg där fotbollsturneringen Gothia Cup ställs in för 2 året i rad, det meddelar arrangörerna. Tidigare så har man planerat för en nedskalad variant av ungdomsturneringen, men detta anses nu omöjligt med tanke på de restriktioner som råder. Generalsekreteraren Dennis Andersson är kritisk och menar att åtgärderna mot smittan kommer att leda till långsiktiga följder för folkhälsan. Även Partille Cup ställs in. Arrangörerna meddelar att alla lag som anmält sig till Gothia eller Partille Cup kan välja om de vill flytta över anmälningsavgiften till nästa år eller om man vill få den återbetald. Men hörni, ikväll så ska vi ta och avsluta med topp 5-lista från TikTok där 20-årige Elvir Alisevic från Oskarström är en av Sveriges populäraste på appen. Han skapade ett konto hösten 2019 och idag så lägger han upp flera videos per dag, vilket han säger tar ungefär 4 timmar. Främst så visar han upp kläder och outfits, och här är hans bästa tips för dig som gillar att lägga upp klipp på TikTok. Var alltid positiva. Alltid vara själva och göra det ni ska göra. Ha tålamod. För allting tar tid, och lägger man mycket tid på det så blir det alltid bra i slutändan. Jag önskar er lycka till och så hoppas vi ses på TikTok. Och framförallt ha kul när man gör det. Tack så mycket för tipsen Elvir, och tack för att ni kollar på Bara Nyheter. Ses imorgon igen.